Med så. Ja, jajamän. Oh, nu ser folk söderut också, långt bort dock. Snart ny cirkel också. Söderut vid kyrkan, bortom kyrkan typ bonus vagn, men jag tror inte att de är... Och vi ska mot honom också. Det kommer folk i ryggen mig från Ruins. Mm. Han är kvar dock. Vid turret upp. Ja. Jag har inte sett han än. Död. Yeah, nu är jag med. Snyggt. Sydöst typ. Nästan rakt sydöst. Han måste fortsätta. Ja, där stack hans huvud upp. Missa precis. Igen. Det är två där. Där satte han. Knockade en utav dem. Han hette nästan som dig, Majar. Sulsa Maimi. Jag håller på att heala. Han är 165. Och en liten kulle typ. Är han så snyggt som Oken eller? Jag vet inte, jag ligger bakom ett träd och healar. Han är höger. Kullen den. Satt han. Jag healar igen. Ja, ser han. Nice. Mycket bra spelat. Vi vann! 600 poäng.